Hej och välkommen till Vepars Garage. Idag ska vi byta strålkastarlinser på våran XC90 från 2007 är den härifrån. De här strålkastarlinserna de passar ju på alla XC90 mellan 03 upp till 15. Så att vi ska ju få den här sletna lyktan då att se lika fin ut som den här som jag har förberett lite av som en tv-kock. Så att vi ska köra igång med det. Det vi behöver till det här det är ju en drämmel då. För vi ska ju komma att kapa upp det här glaset i och med att det går inte att värma upp det här limmet för att lossa det. Utan vi kommer behöva först kapa runt glaset och sen vända och bryta sönder då de glasresterna som sitter kvar inne i den här listen då. Så där behöver vi också ett par hörselskydd, handskar, munskydd är bra att ha och även skyddsglasögon då. Och så kommer vi även behöva ha en värmepistol för att även om inte limmet går att värma upp så kan du värma upp delarna runt omkring och även plasten då släpper den lite lättare ifrån glaset. Och så kommer vi även behöva ett gäng olika tänger och även en avbitare och sen även slutligen mejslar då med raka mejslar så att vi kan peta in och få bort limmet som är kvar då inuti den här lilla skåran som är. Så vi ska ta och köra igång. Jag kommer även att använda 2 stycken mikrofiberdukar som ska bara ligga runt och som skydd och hålla i själva lyktan i skruvstädet. Så man behöver även ett skruvstäd, eller jag rekommenderar det starkt att ha ett skruvstäd som kan hålla i lyktan då. Det är mycket enklare att arbeta med lyktan då, för man kommer slita och dra ganska mycket när man lossar bitarna som blir kvar då, glaset som är runt om här. Så vi ska köra igång med det. Vi ska sätta fast den här i skruvstädet och så ska vi börja kapa. Först måste jag ta bort gummilisten som sitter här då. Så vi har ett litet klipp så här vi kan peta bort med en mejsel. Så när vi fått in den här så kan vi börja kapa och då gör vi det några centimeter ut ifrån kanten här då så vi har någonting att ta tag i sen. Och det är samma runt om. Det man ska tänka på här är ju att kika hur det ser ut så att man inte kapar för långt in och kommer åt någonting innanför här. Och sen när vi har fått bort det här då så är det väldigt viktigt att man inte pillar på någonting inuti lyktan för att kromet här är väldigt lätt att det blir märken i. Och de går inte att få bort utan det blir jättefula märken om man försöker torka bort eller någonting. Så det är bra att tänka på. Så vi ska börja med att kapa upp det här då och sen ska vi börja pilla loss resterna. Sådär. Då har vi kapat runt hela strålkastaren och då ska vi ta och
vika bort det här glaset då. Sådär, och även hur mycket man än vill börja pilla och ta bort det här dammet som blir så, som sagt, peta inte på någonting. Utan här behöver vi ha tryckluft för att blåsa bort allt det här då. Och jag ser på den här sidan att jag har gått lite för djupt med drämmen så att jag har kommit åt. Men det är ju som sagt, det är på undersidan av den här reflektorn och det har inte gått igenom den, så att det är ingen fara. Här kan man ju också se att det är vart det tar slut. Så här är man ju ganska safe. Men det gäller ju att vara försiktig här uppåt kanterna då. Men vi ska ta och börja ta bort de här resterna som är kvar, och då kommer vi börja på undersidan av lyktan här då. För det är här som det är störst risk att man har sönderbitar utav själva huset på strålkastaren, eller vad man ska säga. Och börjar man här under då, så kommer det inte synas. Så att vi ska ta och få en början här, och då behöver man en avbitare. Ja, och lagom tills att jag precis har tagit bort allt lim, så upptäckte jag att den här har satt lite löst. Så började jag kika, jag har väl antagit att den har varit fastskruvad, men den sitter ju bara dit tryckt liksom. Så om man tar lite så här och vickar lite, så släpper den ifrån klipsen den hålls i då. Så det är någonting jag rekommenderar att man gör då, ta bort den här så fort det går. Jag är osäker om det går direkt när man har kapat bort glaset, om man kommer åt då, annars direkt när man har tagit bort det här, för det blir mycket enklare att komma åt och ta bort limmet. Så att vi lägger den sidan, och som sagt, ta inte på någonting på det här för att det blir fult direkt. Det skräpet som är på här nu, det kommer vi ju blåsa bort med tryckluft. Så att vi fortsätter med att ta bort det sista utav limmet. Så där, då kan vi gå tillbaka till det steget vi var på just. Så där, då har vi lyckats bryta hela vägen. För det man vill göra här då, det är att komma och bryta hela vägen ner så att glaset separerar på sig. Och det gör det oftast när man smäller till då och får bort en lite större bit så här. Så delar den på sig ända ner i botten här då. Och det som är bra att tänka på här är att inte bända för mycket mot den här själva huset på strålkastaren då, för den blir ful och deformerad och kanske inte håller tätt. Skulle man ändå råka göra någonting, så lägg på lite extra lim då. Här ser det ut som att de har lagt bra gegga med lim. Så nu ska vi börja få ut en bit av den här då. Här kan man till och med se att den har börjat separera sig från limmet då på utsidan här. Så då vill vi att den ska göra det runt hela då, så att vi får upp en liten bit av den här. Så där, nu har vi en tydlig separation i linsen här nere. Så att det vi ska göra nu är att jag ska värma upp lite grann, ungefär en sån här bit då. Så med värmeuppstolen. Så då mjukar upp plastdelarna lite grann här, och så ska vi börja bryta då för att få upp den här. Den har ju släppt lite grann ifrån limmet här redan. Så vi ska värma upp lite grann, och då värmer vi en liten bit i taget. Och så får vi se då så att vi får ut den.
får man loss en sån här lite större bit så är det riktigt bra, för då har du ju någonting att greppa med, så drar jag den hela tiden. Men man ska inte bli för ivrig, för drar du den här och så där du inte har värmt upp, då är risken stor att den går av. Så den här kommer ända runt till hörnet här, och då sitter det ju en sån här liten pigg, man kan se, som sitter här. Och den är också bra att klippa av. Vi tar och drar av den lite snabbt här med drämmen bara. Sådär. För annars kommer man att dra av hakarna här då. Jag glömde bort det här, men den gick av ändå. Så att det var tur. Så där, då kan vi fortsätta här och värma runt hörnet och även den här kortsidan här då. Så det går jättebra. Precis vägen hit och dit ungefär där jag har värmt. Och sen blir det mycket hårdare, så att vi ska ta och värma lite till här och fortsätta. Och det här är ju kanon det, att man får med även limmet. För då kommer det bli betydligt mindre jobb att göra rent inuti här. Så att vi ska värma lite mer här och vi ska vända på lyktan. Och så ska vi värma lite mer här då. Fortsätta dra. Så ska vi fortsätta värma lite till runt. Ska vi se lite mer värme då. Det här går ju väldigt fint. Så vi fortsätter värma runt här då, ska vi se. Det här hörnet det är speciellt hörnen som är jobbiga på de här om den går av. Så att jag hoppas att den släpper även där, men nu värmer vi andra kortsidan här då. Oh, det är varmt där man har värmt. Men kan vi vända på den här igen.
Så där, det där gick ju faktiskt mycket bättre än förväntat. På glasen tidigare, jag upplevde att det här limmet är lite annorlunda. Eller så värmde jag inte tillräckligt på linsen till V70 05 till 07 som vi också bytte strålkastarlinser på. Men här gick ju väldigt bra och även ganska mycket lim som har följt med runt kanterna. Är det så att de går av de här, då får man ju börja om dem med mejsel och peta upp och få ett nytt tag och köra om liksom runt hela. Det vi ska göra nu, det är att rensa bort allt lim då som ligger kvar i den här skåran runt om. Så att vi ska köra på med det. Det finns ju några olika metoder man kan använda sig av. Man kan ta en drakblad och skära bort så mycket det går. Jag tycker det är enklast med en vanlig mejsel, platt mejsel. Och köra in och skrapa bort det liksom mot plasten. Eller en kombination av dem. Det man ska akta sig för det är att hålla på den här sidan och trycka dem, för då får du mejseln i handen. Det har hänt ett par gånger. Så att det är ju bara att köra igång och få bort det här då som är limresterna som är kvar här. Ja, så det är bara att fortsätta att skrapa här då mer och mer så att så det försvinner så mycket lim som möjligt då. Ju mer lim man får bort, ju bättre kommer det nya limmet att fästa. Så att vi kör på. Så där då har vi skrapat rent så gott det går här och det är dags att rengöra dem med lite tryckluft. Så där, då kan vi kika hur mycket det är kvar, och jag tycker det ser väldigt bra ut. Då kan vi hämta ena glaset, eller det glaset för den här sidan då, och lägga emot och se om det, så att det inte tar i någonstans, så att det ligger som det ska. Och det där ser ju bra ut, så då kan vi ta och sätta tillbaka kromet runt här och sedan ska vi limma. Vi ska blåsa ur en gång till också med kromet på plats. Då har du en spärr här nere. Vi ska ta och trycka till den här så att den hamnar på plats. Så. Och så är det likadant här då. Så är det en liten ring på den här. Vi kan trycka ner. Så där, sitter det på plats, så ska vi ta och blåsa av en gång till. Så där, då är vi redo att lägga limmet i skåran här. Så att vi ska öppna den här limtuben då. Så öppnar den här lite till.
Här limmet säljer vi i webbshoppen och är ju perfekt för det här ändamålet. Det både limmar och tätar. Så jag kommer börja här nere, för vi kommer behöva överlappa limmet lite grann och kanske bli lite extra just här nere, om det gör inget om det är på undersidan. Och det gör ju ingenting om man lägger ganska mycket lim, eftersom kanterna syns ju inte när lyktan sitter på bilen. Så vi kommer lägga en helt okej sträng här runt. Så då kan vi trycka dit glaset och sen ska vi på med en duk över och under som kan skydda nya glaset då, och spänna åt det här så att det trycker ihop och får hållas så då tills det härdar. Så där, då är vi klara då för att låta det här limmet ligga och härda. Och medan det gör där och så använder vi de här spännbanden för att, eller det heter väl inte spännband när det är en sån här låsning. Ja, ni förstår. För att hålla ihop den då medans det härdar så att det sitter på plats där det ska. Så där, då har vi slagit in den som ett litet paket och jag har slaskat lite lim på mina handskar här. Men då låter vi det här ligga och härda då tills, jag vet inte exakt hur länge, men det blir väl i alla fall tills imorgon ska jag tro. Så syns vi då när vi är dags att montera tillbaka gummilisten och sen tillbaka på bilen. Så där, då är det dags för lite paketöppning här av lyktorna som vi har limmat. Eller ja, lyktglasen har vi limmat. Vi ska se vart jag har spärrarna, där har vi. Och så där vart resultatet. Kan vi kika runt här så att det har limmats överallt. Att det ser tätt ut, och det gör det. Och så ser det varit lite kladdigt här under, men det gör ju som sagt ingenting för det är ju under lyktan. Och då ska vi tillbaka med den här listen då. Som jag även har passat på och rengjort lite grann. Så där, då har vi två nästa nya strålkastare. I alla fall linserna blir ju som nya. Och även känslan på bilen får man ju nybildskänslan tillbaka när de blir så här klara. Och det går ju absolut att polera och putsa upp lyktglas, det gör det. Men oftast blir det ju även bränt eller fula märken på insidan utav linserna. Och det går ju tyvärr inte att få bort. Så att det tar lite tid att göra, men jag tycker absolut att det är värt det. För det blir en fantastisk skillnad. Strålkastarlinserna, de köper du på vparts.se. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.